God jul allesammans, trots att det bara är augusti så ska vi fortsätta öppna adventskalender här på min YouTube-kanal. Och idag ska vi öppna den dyra ifrån Rituals. Och de här är alltid kanonbra. Det första jag vill säga innan vi drar igång supersnabbt är att nere i beskrivningen så står det lite tävlingsregler hur du kan vinna din egen Rituals-kalender. Du kan vinna båda Rituals-kalendrarna och alla Bodyshop-kalendrarna. Det är bara att gå in på respektive video och följa reglerna. Hoppas att ni är taggade nu. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Den här är precis lika fin som vanlig, men alltså den här är det här är ju mer av en do it yourself kalender för er som kanske inte vet. Och det här är helt enkelt, det finns en som jag har öppnat redan, finns på kanalen eller så. Och det är ett litet hus med luckor. Det här är mer som en liten ja, portfölj. Jag ska visa er. Ta-da! Här är en jättefin lock med massa grejer. Här är spelplanen som man ska sätta spelet på. Det är bara ska husen, men sen är husen så här. Så man ska helt enkelt sätta fast dem här när man liksom har dem hemma, så ska du sitta fast dem och låta dem sitta. Och sen så någonstans utav de här, den kommer vi väl hitta här kanske, så finns det Christmas lights. Och det är helt enkelt ljusslinga etc. för att kunna göra den här jättemysig. Och jag har haft en sån här uppmonterad tidigare och de är jättefina. Men jag plockar inte upp dem för jag har inget sätt att ställa dem här på så att ni kan få se dem. För vi ska slita upp dem här idag. Och vi ska slita upp dem här. We're doing it real good. För att vi vill se innehållet på hela den här kalendern. Så jag hoppas att ni är med, jag hoppas att ni är taggade. Glöm inte bort att berätta för era vänner att de också borde komma och titta, för det här är så jädrans roligt. Låt oss börja med lucka nummer uno. Uno, nu kan inte jag säga det bara för att jag sa det fel. Det första är ett litet ljus. Och det första ljuset vi får i adventskalendern är Sweet Jasmine. Och jag precis innan den här, oavsett vilken ordning de kommer upp på kanalen, så öppnade jag precis den lilla adventskalendern ifrån Rituals. Så glöm inte bort att kika på den också på kanalen. Men jag brukar försöka att inte spoila för mycket emellan. Men det här är alltså lucka nummer ett. Och det är Sweet Jasmine Candle. Och någonting som de verkar ha gjort i år är att de inte kör samma ljus som de alltid har kört i alla år. Så här Sweet Fig och sånt, det är min favorit, men de kör inte exakt samma. Det här är Sweet Jasmine. Väldigt, väldigt milt kryddig kan vi säga. Den är mycket krydda, men den är inte så stark. Sweet, Sweet Jasmine. Nu ska vi se här om vi kan hitta då. Bara med slump så tog jag rätt. Det här är lucka nummer två. Åh, nej! Jag blev så glad och sen blev jag så ledsen. Det här är en homespray, vilket jag älskar ifrån Rituals. De är så bra. Men det här är den doften som är Rituals of Sakura som jag får migrän för. Jag har tjatat om det här flera år, jag har tjatat om det i den andra videon. Jag behöver inte tjata om det här. Men jag får tvär mycket migrän och har fått i alla år utav Rituals of Sakura doften. Det är synd för den doftar helt fantastiskt. Det är cherry blossom i den. Och jag älskar den här storleken för den kan stå liksom bakom en gardin och sådär. Bara spraya lite innan man får besök och så. It's really nice. Vi ska se här om jag kan försöka hitta nummer 3. Där är 13, 18. We don't know. 3. Jag hittade 3 relativt smärtfritt. Oop. Och de här är så fina år med det här guldiga, hörni. Det var förra storleken också. Sedan har vi fått deras Serendipity Opulent Foaming Shower Gel. Och det här är de här som kommer ut som foam och är super återfuktande och inte ett dugg uttorkande och jättehärlig. Det här måste vara en ny doft. För att jag känner inte igen förpackningen och ingenting, men jag vet att jag älskar de här shower gelsen. Så det är stor chans att de kommer få stanna kvar hemma i mitt hem. Nu ska vi se här. Vad vi har nu då. 4. Eller? Var det 4? Ja. Lucka nummer 4. Jag älskar när jag inte behöver leta efter dem överdrivet. Åh! Det här är från Rituals av Ayurveda. Jag kan aldrig säga det. Det är i alla fall min favoritdoft hos Rituals. Det är deras röda serie. Och det är Intensive Care Hand Lotion. Åh, doftar som en gud. I love it. Och jag älskar handkrämer. Speciellt nu när vi kommer till hösten. Och det matchar mina naglar. I love it. Really good. Och de är jättebra verkligen. Här ska vi se. Här har vi lite såna här grånar också, vet ni. 6, kan det vara det? Var det där 5? Nej, 4 eller? Vad letar vi efter? 5, det är ett ljus såklart. Nu ska vi se här. Andra ljuset är Imperial Rose. Som är en väldigt mild och fräsch ros. Superhärligt.
Som sagt, nya dofter. Spoiler! Men det är precis samma dofter. Jag har precis pratat om de här och beskrivit de här. Men det här är samma dofter som det är i den andra kalendern. På ljusen alltså. Sedan var det nummer 6 och det är lille. Åh, så gullig. Man bara... Oh my god. Det här är Spring Love, The Ritual of Holly, White Lily och Peach Blossom. Den här fick jag igen utav kalenderna förra året. Och jag pratade precis också i den andra videon. Det är inte lätt att undvika. Att jag precis gjorde slut på den här, alltså förra veckan typ. Supergod. Och i den andra kalendern så fick vi den rosa. Som inte såg ut, eller den såg, det var Ritual of Holly, men den rosa. Och jag bara, den måste jag nog spara. And this looks mighty fine. I like that. White Lily och Peach Blossom. Luktar sjukt gott. Jag har som sagt använt slut på en sån. Om ni bara visste hur mycket parfymer jag har. You would be shocked. Lucka nummer 7. Låt oss. I lucka nummer 7 så har vi Ritual of Oud. Den svarta då. Och det är Oud och Patchouli. I did not like that. Man kan inte gilla allting. Speciellt inte med dofter. Det är så sjukt individuellt. Men... Jävlar vad snygg förpackning. Jag skulle kunna ha den här du vet på tvålbrickan och allting. Tänk så här, en handtvål med den här i duschen du vet, snyggt. Älskar svarta detaljer, älskar svarta. Så allting, nästa nagelsätt ska nog bli bam, helt svarta. Med lite kanske lite glitter kanske. Kul, älskar de här shower foamsen. Gud så tramsig jag är idag. Lucka nummer 8, men ni älskar ju mig när jag är tramsig, eller? I lucka nummer 8, åh! Jag kan visa igen. Den här fick jag i förra och jag blev så taggad att jag var tvungen att testa den. Det här är Ritual of Mer, deras Body Mousse to Oil. Och då testar jag väl på den här armen nu då. Det kommer alltså ut så här. Det är inte ofta, oj. Det är inte ofta som jag testar saker direkt i kalendervideorna. Så det får ni inte förvänta er. Men det är alltså så här. Och sen blir den som en body lotion eller en olja på huden. Och den är så lätt. Och jag känner mig så återfuktad på den här som jag återfuktade för då kanske en timme sen eller så. Super nice och jag har inte varit en jättebig fan av den här doften. Det här är ett nytt namn men det är alltså den orangea serien. Men jag tycker att den doften, den här luktade så lagom. Det är som sagt sandalwood och citrus och så. Men den är inte så stark så jag gillar den här jättemycket. Jag ska titta om den här finns, alltså produkten finns i flera serier. Because I really liked it. 9 har vi sen eller? Kan det vara det? Ja. I 9 så har vi deras Radiant Anti-Aging Serum i Glow-serien. Jag har på min kanal, jag ska försöka komma ihåg att länka den här under, testat Rituals hudvård i ett visst antal veckor, 6 eller 8 veckor, utan att använda andra produkter. Och jag har en full recension uppe på min kanal. Så den ligger, jag lägger den här nere i beskrivningen om ni vill veta mer mina tankar om deras hudvård. It's almost all good, I would say. I nummer 8 så har vi deras Ritual of Gin, deras pillow och body mist. Det är en sån här mist som du kan ha du vet i sängen och i hemmet och sånt. Och den ska vara lugnande och superhärlig. Och den är jättehärlig. Jag kan inte ha sånt på min säng och sånt för jag får migrän dirr. Men superhärlig produkt för er som inte är känsliga. Oh, I love opening me some calendars. I lucka nummer 11. Gud så fjantig jag är idag, gud så mycket jag snackar. I lucka nummer 11 så är det Nourishing Shampoo i Ritual of Hammam. Och den här Ritual of Hammam är Fredriks favorit. Han kommer tycka om de här jättemycket. Jag kan avslöja att eftersom shampoon kom här så kommer balsamet ramla in alldeles strax. Och jag vet redan att Fredrik kommer tycka om de här så han får dem utav mig. I really like them. Och de är trevliga men det är mer en Fredrik doft än en Maggisen doft. 12 nu är det ljus. Time for some candles. Och candlet är Orris Mimosa. Och den här kan jag inte beskriva. Men jag tycker inte att den luktar så jättegott. Det är inte min typ av doft igen. Jag vet inte hur jag ska förklara. Jag är värdelös på att beskriva dofter. Men det är ett litet ljus. Och de här är som sagt otroligt dryga att bränna. Så var inte avskrämd för storleken. Jag brukar ha dem på toan. För där har jag inte i regel så mycket plats. 13 har vi här sen. I lucka nummer 13 så har vi Icy Shower Gel ifrån Samurai-serien. Och jag tycker att den här är skithärlig. Jag skulle kunna använda den här själv. Samurai är ju deras för män-serie eller vad man ska säga. Men jag tycker att den här är, den luktar så gott och väldigt isig. Den har Japanese mint och organic bamboo. Så Fredrik kan ställa den i duschen och så kan jag använda den.
I really like it. Jag vet att de här icy-produkterna, de är också lite kylande och det är gött. Oj, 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 riv inte inredningen gräs. 13 är det dags för. I lucka nummer 13 så har vi fått en liten single handske. Det här har vi pratat om förut, jag diskuterade varje år med Rituals. Om ni ska envisas med dessa förbannade handskar, send me to them. I need two. Jag kan inte bara skrubba mig med en, utan jag behöver två. Annars är jag inte helt emot lite utfyllnad. Jag är inte så big fan utan nagelfilar, men annars så är jag helt okej med lite utfyllnad. Det är ändå liksom, ja, de ska gå på någon typ av vinst. 15, kan det vara dags för det? Det får det vara. Där har vi Ritual of Gin, deras Calming Foaming Shower Gel. Och nu har vi fått några olika sådana shower gels. Och det tycker jag är jättekul, för de här är så härliga, de är rengörande, supergoda i duschen och man kommer ut lite så här gott återfuktad, eller snarare inte uttorkad efter duschen. 16. I nummer 16 så har vi fått en hård tvål och det är deras soap bar ifrån Ritual of Karma. Holy Lotus och Organic White Tea. Älskar den här doften. Karma är en av mina favoriter. Den röda är min absoluta favorit, men Karma är inte långt därefter. Superfräsch och härlig, men ändå djup. I really like that. Och en liten soap har vi väl aldrig skadat någon gång. 16 var det, eller då är det dags för 17. I lucka nummer 17 så är det en till shower gel. Och det är i Ritual of Holly, som är en av mina favoriter. Det är typ deras lite så här ungdomsserie, men jag är väl inte mer än 12 år gammal. Det här är Flamingo Flower och Pink Grapefruit. I really like them. Alltså jag tycker att Holly är superhärlig. Nu är jag så varm att det svettas. Men alltså den här är superhärlig. Nu får dock gärna vara stopp på foamen, tror jag. Nu har vi fått 4. We don't need any more. Jag kan vara ren resten av året med dem. Sedan är det i lucka nummer 18 så är det ifrån Ritual of Karma, deras Mild Body Scrub Paste. Och som sagt, det här är en av mina favoritdofter och jag älskar skrubbar. Det är någonting som vi allihopa behöver och den är verkligen, ja, jag gillar den här doften jättemycket. Jag vet att de här är effektiva och det är en schysst storlek. All of the good things. 19, då har vi sista ljuset då, eller? I alla fall sista lilla ljuset. Och där har vi Jade Wine, som jag tycker luktar som en grusgång eller skog av något slag. Jag vet inte riktigt, inte en favorit hos mig. Vi har lite kvar, vi har 20, det är ett litet träd, en lite gullig. I trädet så är det Body Mist ifrån Amsterdam-kollektionen och det är då Japanese Juicy och tulpaner. En väldigt, väldigt, väldigt mycket alltså det är starkt av tulpaner. Och den är väldigt, väldigt fräsch och lugn, inte så skrikig doft. Which I like, och jag tror att många skulle tycka om. Lucka nummer 21, jag älskar att jag inte behöver leta på en stor, block, den bara ligger här. Oh, det var ju, I'm sad. Som jag pratade om innan så kan inte jag använda Rituals som Sakura, men det här är deras Magic Touch Body Cream. Och det här är alltså Cherry Blossom och Rice Milk. Och den här är helt magisk. Och body creamarna är skithärliga, men jag kan inte ha Sakuran. Vilket är synd, för det här var ju en 100 ml. I would have really liked this one. Jag älskar ju smörjning i kroppen, det är det bästa jag vet. Och de här är skithärliga. Men Sakuran får gå till någon annan. Alltså det måste vara en av deras bästsäljande dofter, för den är med överallt jämt när det är limited edition boxar och Rituals syns någonstans. Jag älskar Sakuran, men jag fixar den inte liksom. 22. I 22 så... It's sparkly. I need sparkles. Det här är Shimmering Body Oil ifrån Ritual of Karma. What? I'm gonna need that. Jag visste inte att de hade det. Kolla! Jag kommer att glänsa som... jag kommer glänsa som någon från Twilight. I love that. I really love you. Wow! Och i lucka nummer 23 så är det... Åh, ja! Det är en hemdoft. Och det här gillar jag verkligen. Det här är hemdofterna i Ritual of Gin. Såna här med pinnar, ni vet, som man stoppar in. Och den här är jättehärlig som hemdoft. Vi har haft den som hemdoft tidigare. I really like that. Den är inte lika stark som de här sprayerna är, tycker jag. Man kan stoppa ner lite färre pinnar. Skitkul! De här är något av de bästa produkterna ifrån Rituals, tycker jag. Hemdofterna har de verkligen lyckats med. Och den sista luckan, lucka nummer 24, är en parfym. Och det är samma som förra året, eller? Jag tror det. Jag vill inte bryta den om jag inte ska ha den kvar. Jag tror att det här är samma vi fick förra året. Men det är i alla fall en 15 ml parfym. Fuck it. Jag behöver inte spruta.
Jo, det är samma, det måste vara samma. Den här har vi i alla fall fått tidigare. Jag blir lite osäker nu om det, den luktar jättegott, men jag tror att jag har den här redan. I have to look at that. Så det var kalendern ifrån Rituals. Och den är nästan tom. Jag ska plocka bort de här kartongerna så att jag kan lägga produkterna här. Men alltså jag gillar den verkligen. På baksidan står det ju allting som är med. Den är för det första skitfin. De här små guldiga husen är det gulligaste jag sett. Jag älskar att de kör guld. Det finns några riktiga bra grejer i den här. Den stora utmärkelsen varför jag tycker att den här är mycket mycket bättre än den mindre är, det är betydligt fler shower gels eller de här foamsen. Alla storlekarna är i bättre storlekar och det är lite mer blandat vad det är för innehåll, och jag gillar verkligen att få en parfym i slutet. Det känns lyxigt. För det är bara typ 300 kronor skillnad på de här kalendrarna. Så jag tycker definitivt att ni ska köpa de större om ni har möjligheten. Och när de börjar säljas, för jag har fått den här ifrån Rituals tidigt innan den börjar säljas. Om ni bara vill handla den här, så lämnar jag en reklamlänk när den finns här nedanför videon. Ni kommer inte missa den. Och jag kommer också dela dagliga uppdateringar på min Instagram. Så vill ni inte missa när kalendrar släpps, när de är på bra erbjudanden och sådana saker, så följ med på Instagram och passa på att vara med och tävla om din alldeles egen Rituals kalender. Tack för att du tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi igen i min nästa video.